Men god morgon och välkomna till en ny vlogg. Skål, skål. Vi myser lite extra den här morgonen och dricker kaffe lite extra långsamt. För att idag ska du åka iväg från mig. Iväg och jobba. Ja, tyvärr. Och ha lite kul också. Ja, lite kul. Mm. Lite inte kul så tråkigt jobb, men tråkigt att inte vara på samma ställe. Så Emil ska till Åre. Jag ska däremot åka iväg här om typ en halvtimme. Så att jag ska byta om från pyjamasen. Och sätta mig i bilen och hämta upp andra Emil. Mm. Vi ska iväg och göra lite ärenden idag. Så att, ja. Får vi se om jag är tillbaka när du kommer tillbaka eller inte. Mm. Förmodligen inte. Förmodligen inte, nej. I can only hope that Santa Claus and my records agree. Then maybe this year. Tjenare, mannen. Tjenare. Känner du bättre? Jajamän. I'm back. Back on track. Jag har hämtat upp en gosse. Okay. En liten det är ingen tomtegosse, vad är det? Tomtenisse. Ja, men gosse, vad är det då? Gosse, det är väl lite mer en... Det är väl också typ av en nisse, fast en generell nisse. Som kan, en nisse över hela året är en gosse. Men inte när man går Lucia, men inte en gosse då? Eller vem är då? Jag är en stjärngosse. Ja, det tänkte jag på. Jag tänkte på. Skitsam. Okej, jag har hämtat upp Emil och vi ska idag göra en massa ärenden. Mm. Det är inte vilket ärende som helst. Min favoritgrej. IKEA! Men det har gått lite tid sedan morgonen. Jag hade ett möte och fick lite jobb gjort. Så att nu börjar det gå mot lunchtid. Men det fina med vår lilla lunch idag är ju att it's for free. For free? For free! Oh, me amazing. And you! Oh, amazing! Och det är inte bara vi som kan åka iväg och hämta en liten lunchlåda gratis. Utan ni skulle också kunna göra det. Den här videon är nämligen i samarbete med Boostify Pay. Och det fina med Boostify Pay är att du kan få gratis mat eller produkter via att du lägger upp ett inlägg på Instagram. För att marknadsföra då den här affären eller restaurangen. Man tänker ju att ja, men det är vi influencers vi kan göra sådär. Men nej, ni kan också göra det. Så du behöver inte ha miljontals följare. Utan du hjälper dem med lite marknadsföring och du blir lite belönad med en produkt eller en lunch, som nu. Hur gör man då? Det är jätteenkelt. Börja med att ladda ner appen. Jag lägger en länk ner i beskrivningen. Letar upp en restaurang eller butik som du vill till. Och sen får du en QR-kod för att sedan då skanna den i kassan. För att du då sedan ska ta en fin bild eller film och lägga ut på din Instagram. För att marknadsföra. Så jävla smart. Ja, det är så sjukt smart. Ja, det är ju faktiskt så att vi använder oss ju av Boostify på Hicka. Så att om man också skulle vara lite sugen på kanske så här, ja men, få hem några Hicka-produkter mot att man gör någon rolig film eller sådär. Mm. Så ploppar vi upp där i appen ibland. Mm. Så att, man ska ju faktiskt säga att det var så vi började med Boostify. Att vi började med Hicka och tyckte det var jättesmart. Det skulle vara så. Ja, och det sista vi kan säga är ju att man måste vara 18 och självklart ha ett öppet konto på Instagram för att använda sig av Boostify. Okay. Men nu sticker vi till Piccadilly. Ooh, vad mycket. Piccadilly Circus. Det är den jag kan tänka på. Den ska man kunna använda copy-free. Låta. Nej, men copy-free kan vi. Copyright-free. No. Alltså not icke copyright-free. Okej. Copyrightade. Så, sallad, fri och vän. Då får ni gärna med er såna här. Ni visar vitt kort till människor som vi delar ut som kan ha plånboken. Kul! Tackar! Det där var helt fantastiskt. Wow, och inte bara att vi hämtade två gratis lunchsallader, utan vi träffade ju världens trevligaste tjej som jobbade på Piccadilly. Mm. Var det gott? Tog du också sån rostad majs? Mm, jävla gott.
Alltså majs är så gott. Vi har hämtat dem. Vår goda sallad. Mm. Mm, med lite allt möjligt i. Men det var ju fint på det här stället så hade de dem. För det här var liksom Piccadillys lite så finare variant jämfört med dem i butiken. Så hade de hemmagjorda såser. Mm. Och jag tog en som var lite mer asiatisk. Mm. Men så fick jag också med deras sriracha mayo som tydligen var ett lite hemligt recept. Jag vet lite av det hemliga receptet. Men det kommer inte se. Det är mellan mig och henne. Klart godkänd. Riktigt bra. Rookie mistake är att gå in på Ikea när man inte har ätit. Mm. Så jag bara, ladda ner appen. Du är gratis och också väldigt gott. Kanske därför du går. Nu kör vi. Var är skylten? Där. Gul och blå. Skål. Skål. Okej, vi har en rolig grej här nu. Man får välja en litet rum eller lägenhet här inne. Ah, okay. Vilken är din favorit, ska du hitta? Och vi får inte välja samma. Nej. Det här var ju mysigt. Livet på landet. Ja, men det här skulle jag kunna tänka mig. Jag var inte bara sugen på att det ska vara sommar och vara en liten stuga. Nej, senaste. Åh, nej. Jo, den är skitbra, vet du. Inbyggd touch. Nej, den går inte att stänga heller. Men den är otroligt lätt. Den lättaste produkten hittills. Här har vi det. Flytta hemifrån. Ja, det är grabben som är... Nu vet du, nu är han 18, 19 kanske. Universitetet. Men alltså jag tar med alla grejer från mitt rum och bara ställer i en lägenhet. Världskartan, det här bordet och... En svart skinn. Här har man blivit lite äldre. Då är det man cave. Okej, okay. Vet du vad jag annars tyckte att det var? Det här är lite någon person som tror att man är väldigt bra på inredning. Okej. Okay. Så bara, kolla, så man kör gul kudde så, med lamporna så. Men det är inte så fint, den personen är. Den här känner jag lite, Vilma flyttar hemifrån i en viss fas där hon bara såhär, nu älskar jag liksom färg och det ska vara lite knepigt och det ska vara mycket. Men att hon liksom efter 4 veckor bara, fan ska måla om kanske? Vänta, har det här hänt? Kanske. Det känns så det, va? Jag tror nog det. Okej, jag tror jag har hittat min favoritlägenhet. Det kan vara så att jag har hittat min, faktiskt. Vi fick inte ta samma. Okej, vi har hittat det. Okej. Okej, B-row. På vårt nya hem. Mm, väldigt bra. Fan, här är ju jag. Alltså jag har märkt, jag har en massa skärbrädor hemma, men alla mina träskärbrädor har blivit typ sniga. Oh, den här var fin. Det som var fint var att det här är lite mörkare trä. De här lite större är ljusträ. Kolla, det här är ju inte så fin trä. Det här är ju jättefin. Okej, nu tog jag en grej som min Emil kommer hata mig för. Mm-hmm. Vad är det något? Det är en, nej, en bricka till sängen. Eller där. Två grejer varför han kommer hata mig. Först och främst, han hatar att man ens tar någonting till sängen. Alltså ens bricka. Sen, det är ingen plats till saker. Han vill inte ha mer saker hem. Men jag har faktiskt velat ha en jättelänge. Och man skulle kunna... vad heter det? När man lägger sån här lack på och gör den lite mörkare. Mm. Vad heter det? Lacken? Betsa, ja, just det. De här var ju jättefina. Nice. Visst vill man börja dricka espresso? Nej, men efter vi såg House of Gucci. Man står där och bara häller i sig en liten espresso. Men jag tycker ju om espresso, men det blir inte att man dricker så. Jag skulle bli en sån person som dricker espresso. Okej, så jag letade efter en fin salladskål väldigt länge. Och jag tycker faktiskt att den här är väldigt fin. Den kanske är lite för liten. Antingen sallad eller ha typ lite frukt i. Alltså varför inte? Den var fin. Jag tror faktiskt att jag tar den. 40 kronor. Nu snackar vi. Martiniglas. Kolla vad fint.
Jag har egentligen letat efter ett par lite finare, men har kommit fram till att just martiniglas är en så här grej som ändå ingen ser skillnad på om det är lite finare eller inte. Så att vi köper de här IKEA-glasen. Jag kommer inte liksom använda dem så så ofta. Så att då behöver vi inte lägga så mycket pengar på det. Detta är fantastiskt. Alltså man kan tänka att det är lite hardcore. Men jag som jobbar mycket med mobilen. Hur som helst. Man sätter mobilen här. Och nu när det är så mörkt konstant. Så fan mörkt. Vad bra. Kanske ska du klippa en sån med. Ja men typ lite så. Faktiskt. Fan, jag tänkte mina hemliga TikToks. Det blev en till. Aj, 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 aj. Man får ju ändå säga att IKEA är med i gamet. Det är de. Det är de verkligen. Här har vi det. Mitt köp för dagen. Bustan är kyr. Beställ hemifrån. Kungsgranen. Wow. Min första riktiga gran. Hur ska den få plats i bilen i frågan? Bilen? Ja, det vet jag inte. Men känner vi oss klara? Faktiskt, det enda är ju att jag ska köpa en sån här gamingstol. Ja, just det. Men den tänker jag att jag skulle kunna sätta mig på. Och så hålla i bilen. Kör efter så här. Nej, nu har vi faktiskt handlat det vi ska ha. Ja. Och den är en sån, du vet, lyckat. Spegeln man har. Lampet. Det blev det. Okej. Okay. Ja, men här är jag ändå. Här är jag. Här skulle vi faktiskt kunna få plats med en platt, vet du det, skärbräda. Ja, man har sina tricks när man packar den här bilen. Sen tänker jag att det här kan vara där fram. Det här är egentligen det minsta. Varje gång du går dit så är det så sjukt ut. Man tänker så här, vad ska hon göra med motorn nu då? Men motorn sitter här någonstans. Ja, exakt. Så. Oh, här är fan djupt. Här är det djupt. Här är det lugnt. Spola vätska och grejer till och med. Mm, mm. Sen har vi ju din gran. Min gran. Nu ska vi se hur lång toppen är. Jag skulle dock vilja ha en... Lägg den IKEA-grejen där då. Har du lite bars? Nej, inte bars. Thank you. Filmar man inte ut? Det gillar när man är filmare, då hjälper man inte till någonting. Nej. Ska du ha din sån här lilla... Här då? Ja, ja, gud ja. Den ska jag läsa. Har vi den då? Ja, tack. Så, kolla här. Great. Vi kom precis hem från IKEA och jag märker att... En person inte har hunnit åka än. Han är dock inte här. Men jag tror han är och hämtar en hyrbil. Vi har ju ingen takbox eller något på vår bil. Så då ska de hyra en som skidorna och allt fick plats i. Men, ja. Det är lite kaos. Mm. Vad är det här pusslet? Ja, det här är det jag ska ägna min tid åt den här helgen. Kan inte jag få det efter du har köpt? Jo, visst. Får se. Det känns lite för smart faktiskt. Lite för smart för mitt eget bästa. Ja, du är redan smart och sen kommer de, du blir för smart. Ja, men lite så. Men jag, som är mindre smart. Det är sant. Och ser smart ut, då blir lagom smart. Ja, det är sant. Mm, lagom. Fan, är det årets julklapp det där? Ja, typ. Oj, vad bra ljus är den där. Sjukt, man kan sänka också. Det är för mycket. Man kan inte ändra ljus eller? Jo. Oj, wow. Nej. Skitbra ju. Åh jävlar. Fan vad jobbigt. Vad vill du köra? Nej, lite sådär gillenbrun. Ja, men vi ska gå igenom den saken nu, tänkte jag. Ja. Gud, så vi gör det. Vill du ha någonting? Mm, en martini kanske. En martini. Har vi här borta. Kolla här vad bra det blev. Skärbrädan. Martiniglas. Det ska diskas bara. Jo, och en sån här också. Great. Är du lite hungrig eller? Mm. Jag är sjukt hungrig. Okej. Okay. Jag har en idé. Nej, men jag tänkte faktiskt att vi ska inte passa på och
åka iväg och käka på Stockholm Tapas. För det finns på Boostified. Nej. Jo. Det ligger bara Vasastan. Ja. Ska vi det? Okej. Okay. Wow. Kan jag baka dit eller? Ja, ja. Glömde du filmar du hette upp alla. Alltså det var så gott. Ännu en lyckad måltid. Ja, men tusen tack för allt käk idag. Varsågod, varsågod. Riktig luxury. Ja, nej, men det var så gott. Jag kan verkligen rekommendera att gå dit till Tapas Stockholm och ta tuna tartar. Men nu ska vi hem. Hej då. Min fina blombukett till min kära sambo. Oj, oj, oj. Hej då. Tack för idag. Då är jag hemma igen. Och sjukt vad man känner sig sliten. Men det har varit väldigt bra idag. Men det är väldigt tomt att komma hem till att ingen är här. Jag är jätteovan. Det är väldigt mysigt. Jag ska kolla på någon härlig serie. Jag först tänkte se en serie som är sjukt läskig. Men sen så kom jag på att jag var själv hemma så jag bara, nej, jag kommer inte se den. Så det är bara att ta bort sminket, mysa ner sig i sängen, kanske göra en kopp te och runda av den här dagen. Men det var allt för den här videon. Jag tänker att jag rundar även av det här filmandet för idag. Och alltså, jag så genuint tipsar om Boostify. Det är så sjukt smart och genialisk app. Så det finns länk ner i beskrivningen för att ladda ner appen. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Vi syns i nästa. Glöm inte att prenumerera och likea jättegärna videon. Så ja, vi syns förhoppningsvis i nästa video. Puss och kram. Hej då.